Ja, vi ska prata om maten och hur den påverkar oss. Varför dras vi till de här sötsakerna och det som är salt och det som är gott? Ja, kan man äta järnsmak? Ja, det kan man, Kristina Andersson, ja, eller hur? Det kan man. Ja. Vad är det för mat då? Ja, egentligen, ska jag dra det riktigt kort, så är det det vi vet är bra. Vi ska äta fisk, vi ska äta rotfrukter, vi ska äta nötter, vi ska äta frön, grönsaker, bär och så vidare. Mm. Så att, liksom, ska vi äta för hjärnans hälsa och optimera min inlärning och sånt, så är det ju det vi redan vet. Men varför gör vi inte det då? Exakt, det är ju det intressantaste skulle jag väl egentligen säga. Det handlar ju om att vi har driv som egentligen inte stämmer överens med den maten som finns idag. Att... För hur funkar det i hjärnan? Vi drar sig gärna till den här typen av, alltså, av saker. Så... När vi vet att vi borde äta det där. Exakt, det är ju det här vi vet är bra och det vi egentligen skulle må bra av. Men den här kombon då, när vi har liksom fett, sött och salt, då totalt exploderar det i skallen på oss. Så vad händer om jag... Nu tar jag en godis här. Ja. Vad händer då när jag... Ja, successivt så kommer det ju bli en dopaminfrisättning i din hjärna. Mm. Dopamin, det brukar jag överlikna vid en klapp på axeln. Ska du fylla på med det här? Kör nu, när du ändå börjat. Ja, men som en klapp på axeln. Det här var bra gjort, gör det igen. Mm. Och så tar Sebastian ett chips också. Ja. Kristina, bara berätta nu. Vad som händer i hjärnan. Så att det blir dopaminfrisättning. Ja. Så att du får liksom, det här var bra gjort, gör det igen. Så när du har svalt ner det så kommer du säga, jag vill nu ha en till. Jag vill ha en till. Jag tror alla känner igen det från godisskålen. Man tar en och tänkte så här, men en är ju ingen fara. Och sen kombon då, när vi får det här, så vi pratar om högbelönande mat eller väldigt liksom, med smakfulla maten. Då får vi även opiatfrisättning. Och då helt plötsligt så får vi ju en dels drivet att göra det igen. Och sen så får vi smärtlindring, vi får ångestdämpning och vi mår helt enkelt lite bra. Det låter jättebra ju. Eller hur? Mm. Det gör ju det. Men? Ja, problemet är ju att det på sikt och när det blir mycket blir negativt för vår kropp. Mm. Här finns ju liksom ingen näring. Här finns ju ingenting av det vi behöver. Men Kristina, till sist så lägger sig det här och man kanske känner sig jättemätt och så tänker man sig, jag ska aldrig mer äta allt det här. Nej. Men ändå, gör vi nästa det. Gång, ja, så är man ju där igen. För att vi liksom, hela vår hunger och hela vårt driv handlar ju om att vi måste ju äta. Vi måste äta varje dag. Och hunger och sånt handlar om en löfte om belöning. Så att det är ju egentligen belöning. All mat ger belöning, men olika mat och olika smaker ger olika mycket belöning. Och sen håller vi ju på från vi är små och liksom boostar det här också på ett lite sjukt sätt med vårt... När äter vi det här och när äter vi detta? Jo, detta äter vi så här trevliga fest. Mm. Vi ska fira, det är fredagsmys och det är lördagsgodis och så härligt. Men det där är intressant att man hela tiden förknippar god mat eller onyttig mat med att någonting har gått bra. Exakt. Och grejen är att belöningen vi får av maten förstärks om vi bjuder på det och äter det i en belönande situation i övrigt. Mm. Så det gör vi genom att, liksom, om vi då tänker oss på barn som är egentligen nollställda när de föds, så genom att vi börjar introducera det här så gör vi den högbelönande maten mer högbelönande än vad den egentligen skulle vara. Så ska vi liksom vara lite krassa så skulle man behöva vända på det. Broccolin som inte ger så stor belöning bör vi egentligen servera när vi har en belönande situation. Mm. För då kommer den vara mer belönande och vi kommer längta efter den på ett annat sätt. Så broccolibuffé när man bjuder hem kompisarna om man ska kolla på en fotbollsmatch, till exempel. Exakt. Kristina, jag tänker så här, hjärnan är ju smart. Och om man till exempel har blivit matförgiftad av någonting, det kan ju vara någonting gott. Exakt. Så får man nästan en aversion mot den. Kan jag liksom påverka hjärnan så att jag känner så mot många onyttiga saker? Man kan ju önska det. Men grejen är så här att det här driver till det söta. Det finns inget som är sött i naturen som är giftigt. Och det verkar vi då ha byggt in att liksom, sött är en säker signal till oss. Medan då beskt och bittert till exempel, det kan ju vara giftig mat, det kan vara skänd mat, det kan vara ruttet. Så det ska vi vara lite så aktsamma med. Men om vi då märker att vi blev inte sjuka av mörk choklad till exempel, utan det var rätt härligt, så kan vi ju ändra på det. Det verkar vi inte kunna göra med det söta på samma sätt. Och precis som du säger, när vi då äter någonting och blir sjuka, så blir det ju också ett minne som gör att när vi får smak på det igen, så blir jag så här, nej, det där ska du inte äta för det blir du sjuk av. Det där är dåligt. Mm. Medan det här, det är ju jättebra ju. Ja, men för det där är intressant också. För att godis, det är ju sött och det är gott. Men det är ju mycket mer sött än vad naturens
Exakt. Vanliga söta ja. Bär till exempel är. Och det är därför det ballar ur lite. För tanken är ju att vi ska... Det är det här. Det är ju bär och frukt, fullmogen bär och frukt som hjärnan liksom tror. Och det är det som den driver oss till. Och sen så har vi ju, och det är ju egentligen det man efterliknar i smågodis till exempel. Mm. Att det ska både smakmässigt, utseendemässigt efterlikna det här. Mm. Bara det, där blir ju signalen och belöningen så mycket starkare så vi inte klarar av att kontrollera det. Men Kristina, vad blir då dina råd till de som såklart skulle vilja äta mer av det vi har på den här sidan av bordet? Eftersom du jämställer det med en drog, är successivt nedtrappning en bra väg att gå? Ja, jag skulle egentligen i grunden med så här nyfiket intresserad av sitt eget ätbeteende för att veta när faller jag. Att röra på sig, det egentligen inte har med maten att göra, men det gör ju faktiskt att vår aptitreglering funkar bättre. Den här belöningen vi får av sött, den är faktiskt samma som vi får av att röra på oss. Och då verkar det vara så att om vi får det av att röra på oss så ber inte hjärnan av det på samma sätt från maten. Mm. Det känner kanske folk igen från att så här, när man är inne i ett bra träningsflow så är man inte lika sötsugen. Nej. Och sen ser jag över sin närmiljö. Har jag det här framme? Ser jag detta ofta? Ja, då blir jag ju primad till att välja det. Mm. Vill du äta mer av detta? Se till att du hamnar i miljöer där detta finns. Bland människor som äter så, går in i matvarubutiker som är härligt inbjudande till den här maten. Så det handlar om att bryta vanor ganska mycket? Låter mycket det som. Är ju bryta vanor. För om du går förbi samma godisaffär varje gång på vägen hem från jobbet, då hamnar du där. Men om du går till en frukt- och grönhandlare, då hamnar Exakt. Du där kanske. Och där kan man ju egentligen dra det. Vi ska prata politik snart och det blir ju liksom samma den här, egentligen hur ser vårt samhälle ut? Ja. Där vi har liksom att man ska skapa, även på individnivå, skapa det så att det blir lätt att välja rätt. Och lite svårare att välja fel. Mm. Så gör man det lite lättare för sig själv. Tusen tack Kristina. Otroligt viktigt att vi verkligen förstår allt det här som du berättar. För vi tyvärr blir en allt fetare befolkning. Jag lämnar bullen här. Ja. Det går bra.